la dippensa liukko muu. Ole ente, en rikti lusti korrese. De et dippen vet. Tippene poen mun kolmesin pappa Sam. Kom tippen, sa Sam. Etta att djuren har fått ungar. Vill du se den? Visa mig inte pappa, jag vill leta själv. Här finns inga kalvar. Pip, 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 pip. Vad är det som hotar bakom busken? Undrar Pippa. Pip, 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 pip. Jag skojar bara, skrattar kaninen. Kycklingar, sa hönan. Nästa gång kanske. Jaha. Det är något bakom staketet, sa Tippen. Skynda dig, Tippen. Vad gör du? Jag hittar inga lamm, sa Tippen. Bara får. Tippen! Jag letar efter ankungar, sa Tippen. Quack! Ankungar! Quack! Det finns inga här. Kom upp ur dammen. Ankungar, jo jag tackar. Det är något bakom. Quack! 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 Gå inte bakom tunnan, pappa, ropa Tippen. Kom, Tippen, följ mig, sa Sam. Det fanns inga gässlingar, sa Tippen. Det finns några djurungar här, sa Sam. Titta. Små grisar, sa Tippen. Dags att gå hem, Tippen, sa Sam. Vad är korgen, sa Tippen. Kom, Tippen, det finns ingenting där. Vänta, pappa, ropa Tippen. Titta, kattungar. Vi är hemma, mamma, ropa Tippen. Visa pappa smågrisarna, Tippen, fråga Tilda. Jo, sa Tippen. Och jag hittar kattungar som jag visar pappa. Duktig pojke, Tippen. Tip, tip, you've
lilla, lilla tippen så mjuk och god och leende. En riktig lustig torre ser. Det är tippen det. Tippen, ropar Tilda, tippens mamma. Tippen, ja så där är du. Tippen pratar med Sten över staketet. Mamma, får jag sova över hos Stene, frågar Tippen. Snälla, bad Stene. Visst får du det, sa Tilda. Tack mamma, jag ska hämta mina saker. Vad ska du ta med dig? Fråga Tilda. Ingenting särskilt, sa Tippen. Nu går vi, Tippen, sa Stene. Hoppas jag inte har glömt någonting, sa Tippen. Tur att jag bor så här nära, sa Stene. Har du fått en ny rutschkana? Frågade Tippen. Kom! Åk, Tippen, sa Stene. Jag är nästan uppe. Akta blommorna, Tippen. För sent, sa kaninen. För sent, för sent, för sent. Stene, åk, ropa Tippen. Det här var roligt, tänkte Tippen. Stene! Var är du, Stene? Stene! Han är bakom trädet. Det var konstigt. Här är jag, Tippen, ropar Stene. Jag kan inte klättra upp, sa Tippen. Gunga på däcket, sa Stene. Nu kommer din mamma, Tippen. Hej mamma, sa Tippen. Du glömde den här, sa Tilda. Tack mamma, sa Tippen. Läggdags, pojkar, ropar Stenes mamma. Vad hade du i väskan, Tippen? Frågar Stene. Ingenting. Godnatt, Stene. Godnatt, Tippen. You are
lilla tippen så mjuk och god och leende. En riktig lustig kurre ser. Det är tippen det. Mamma, sa tippen. Glöm inte bort att du lovar baka en tårta till skolfesten. Det har jag inte glömt, tippen, sa Tilda. Vill du hjälpa mig? Ja, roligt, mamma. Jag hämtar en pall, sa tippen. Mamma, sa tippen. Vad ska jag göra? Du kan göra smeten, svarade Tilda. Vänta, sa tippen. Jag är inte klar. Så, nu är jag klar. Tippen nynnar för sig själv. Nu har du rört så det räcker, sa Tilda. En gång till, sen är den klar, sa tippen. Jag sätter smeten i ugnen, sa Tilda. Och säga till när den är klar. Tippen, ropa Tilda. Kom så dekorerar vi tårta. Fint, sa tippen. Det är roligast av allt. Vad gott det doftar, sa Sam. Tyvärr, pappa. Den är till skolfesten. Dags att gå till skolfesten, tippen, sa Tilda. Jag la tårtan i en kartong. Åh, min mössa. Är det så roligt, tippen, sa Tilda. Hej då, mamma, sa tippen. Vi ses sen. Jag är hemma, sa tippen. Festen var jätterolig, och vet du vad? Jag vann ett pris. Vad då för någonting, frågade Tilda. Någonting som kommer att göra pappa glad. Vår tårta, skrattade tippen. Jag bjöd in några kompisar för att hjälpa oss att äta upp den. Hej, tippen! Nobody.
Tippa tippen så mjuk och god och leende. En riktig lustig kurre ser. Det är tippen det. Tippen och Helen spelar kort. Jamman, bortomman! Tippen, Helen, ropar Tilda, Tippens mamma. Det är så fint väder, vi går till parken. Jo, mamma, sa Helen. Kom, Helen. Vad gör du, Tippen? Ropar Tilda. Kom nu, Tippen, ropar Helen. Jag ska bara hämta min boll, sa Tippen. Oj! Tippen, ropar Tilda. Tippen! Vänta på oss, ropar Helen. Det var roligt, sa Helen. Titta, Tippen. Ja, titta, sa Tippen. Kom. Tippen, Helen, ropa Tilda. Jaga in duvorna. Vi lekar bara, sa Tippen. Var tog bollen vägen? Sa herr elefant. Är det den här du letar efter? Tack, sa Tippen. Ska vi gunga? Frågade Tippen. Du kan gunga först, sa Helen. Jag tycker om att gunga, va, Tippen, sa Tilda. Ja, sa Tippen. Jag med, sa Helen. Det är min tur nu, Tippen. Ja, byt nu, Tippen, sa Tilda. Nu har vi gunga färdigt, sa Tippen. Vi går och lekar i rören. Ja, sa Helen. Vem vinkar du åt, Tippen? Tom, sa Tippen. Hej, Tom! Hej, Tippen, sa Tom. Hej, Helen. Vad bra, sa Helen. Nu kan vi leka kasta gris. Hämta bollen, Tippen. Kom, Tom, ropa Helen. Skynda på. Jag är beredd. Du börjar i mitten, Tom. Ta emot Helen. Du lurar mig, Tippen, sa Tom. Jag tar det nästa gång. Oj, för högt, sa Helen. Oj då, sa Tippen. Hur ska vi få tillbaka bollen? Bollen kommer tillbaka, sa Helen. Vilken snäll anka, sa Tilda. Tacka nu, Tippen. Tip, tip, you are illa tip.
Bemsa mjuk och bo och leende. En riktig lustig kurre ser. Det är Tippen bäst. Tippen var ute i trädgården. Vad är det som blänkar där borta? Det är nyckeln. Det är nog nyckeln till boden, sa fågeln. Vi provar, sa Tippen. Den är för liten, sa kaninen. För liten, för liten, för liten, för liten, för liten. Pappa kanske vet var den passar, tänkte Tippen. Vad bra, han kommer nu. Hej pappa, sa Tippen. Vet du var den här... Tyvärr Tippen, jag har inte tid nu. Jag får väl leta själv då, tänkte Tippen. Den kanske går till mammas smyckeskrin. Jag provar i pappas skrivbord. Det är rätt storlek, men det går inte att låsa upp. Jag frågar mamma var den passar. Mamma, sa Tippen. Vet du vad den här... Tyvärr, Tippen. Jag måste gå och hjälpa pappa. Jag är strax tillbaks. Den kanske går till köksgården, tänkte Tippen. Det här var roligt. Den passar i låsen. Men det går inte. Vad ska jag försöka nu? Där uppe har jag en pröva. Jag undrar varför pappas verktygslåda står här. Jag provar nyckeln. Den passar. Den är till verktygslådan. Jag ska berätta för pappa. Pappa! Ropa Tippen. Jag har hittat nyckeln till verktygslådan. Va? Det var duktigt, Tippen, sa Sam. Vi har inte sagt att vi letat efter det. Bra gjort, sa Björn. Du är en duktig hund. You are in love with
Bentsa mjuk och god och leende. En riktig lustig kurre ser. Det är Tippen det. Jag går ut i trädgården, pappa, ropar Tippen. Jag kommer sen, sa Sam. Tippen tyckte om att gå ut i trädgården varje morgon. God morgon, fåglar, sa Tippen. Försiktigt, Tippen, sa fåglarna. Jag har en ätit frukost, sa Tippen. Vi vet inte om det är frukost eller lunch, sa en fågel. Tack för skjutsen. Vad gott den doftar, sa Tippen. Vad var det? Mimi, sa Tippen. Det verkar komma från dammen. Hej! Vad gör du, frågar Tippen. Jag tittar på fiskarna. De äter hela tiden. Det har du rätt i. De är som fåglarna. Tippen! Pappa ropar, sa Tippen. Jag ska fråga vad han vill. Vi ses imorgon, Tippen. Där är du ju, Tippen, sa Sam. Vill du hjälpa till att vattna? Ja, gärna, sa Tippen. Jag håller i slangen. Sätt på vatten, pappa, ropar Tippen. Försiktigt, Tippen, ropar Sam. Det är inte jag som ska vattnas. Oj, förlåt, pappa, sa Tippen. Åh! Tippen? Nu räcker det med vatten, sa Sam. Du kan plocka blommor åt mamma. Bra idé, sa Tippen. Den var fin. Hej mamma. Jag har plockat blommor åt dig, sa Tippen. Tack, Tippen. De var jättefina, sa Tippen. Jag ska just hämta några morötter till maten. Jag hämtar det, mamma, sa Tippen. Jag har glömt mina egna blommor, sa Tippen. Du måste också få frukost. Tipp, tipp, ljuva lilla Tippen.
Mamma, det är ett brev till mig. Kan jag öppna det? Ja visst, Tippe. Det är en inbjudan till maskerad. Vem är det ifrån? Frågar Tilda. Helen, jag hoppas Tom och Stene också kommer. Vad ska du klä ut dig till, Tippen? Nu ska vi se. Tror jag klär ut mig. Det är... Cowboy! Tippen! Ja, mamma? Här har du någonting som passar till din kostym. Mamma. Hej, Tippen. Hej. Var är Helen? Det är jag, Tippen. Har du sett Tom? Nej, svarade lillan. Ta en bakelse. Tack, sa Tippen. Snygg kostym. Det var jag. Är det du, Sten? Hur visste du det, Tippen? Vem är det med där inne? Hej, Tippen. Tom, det kunde jag ha gissat. Nå, cowboy, sa Sten. Vill du rida? Du vill det, sa Tilda. Vilken överraskning. Hej, sa mamma. Det var en rolig fest. Jätterolig. Ska du komma hem nu? Ja, när jag har ridit färdigt. Hoppla!
Får jag gå ut och åka kärke? Frågar Tippen. Ja, Tippen. Glöm inte mössa och vantar. Det är kallt ute. Jag klarar mig, sa Tippen. Du hade rätt, mamma. Det är kallt. Hej då, mamma. Hej, Robin. Fryser du in? Nej, Toker. Mina fjädrar håller mig varm. Du då, Tippen? Jag blir varm när jag drar kälken. Hej då, fågeln. Nu kan jag åka. Hallå, Tippen, ropar Stene. Här borta. Hallå, Stene. Det där ser roligt ut, Stene, sa Tippen. Men jag tror jag håller mig till kälken. Kom och kälken med mig, Stene. Håll i dig nu, Stene, sa Tippen. Då åker vi. Det går fortare när man är två. Se upp! Det är tur att snö är så mjuk. Oj, sa Tippen. Vad var det? En snöboll, skrattade Helen. Här kommer en till! Skrattade Tippen. Och här en till, sa Stene. Oj, sa Helen. Två mot en är orättvist. Orättvist mot oss, menar du, sa Stene. Vi gör en snögubbe, sa Tippen. Ja, titta, sa Helen. Jag har en börja på en. Kom, Helen, sa Tippen. Så gör vi den färdig. Jag rullar en stor boll till huvudet. Kom och hjälp till, Stene. Jag måste göra det här först, sa Stene. Hjälp mig att lyfta huvudet, Helen, sa Tippen. Nu behöver vi stenar till ansiktet, sa Helen. Sådär, nu är den klar. Kom får du se stenen, ropar Tippen. Kom hit får ni se, sa stenen. Fantastiskt, stenen. Men varför gjorde du den på kälken? Så att du kan ta hem den, sa Stene. Mamma kommer att bli överraskad när det kommer hem två Tippen. The dead spot. Lilla Tippen, så mjuk och bo och leende, en riktig lustig kurre ser. Det är Tippen det. Tippen skulle träffa sina vänner på Tivoli. Jag undrar vad det är, tänkte Tippen. Den första Tippen fick syn på var Helen. Hej Tippen, ropade Helen. Jag ska åka på motorcykeln.
Jag åker med tåget, sa Tippen. Ta plats! Sa Helen. Nu kör jag i kapp dig, Helen, ropade Tippen. Toka, skrattade Helen. Jag tänker åka en gång till, sa Helen. Inte jag. Jag ska åka rutschkanan. Vi ses sen, Helen. Hallå där! Ropade någon. Det var Tom. Gå först du, Tippen. Jag går efter dig. Nu åker jag. 1, 2, 3. Ska vi åka en gång till, sa Tom. Nej, sa Tippen. Vi stiger i kapp till Paris här, Jule. Kom! Skratta Tom. Varför har du så bråttom, Tippen? Frågade Stene. Jag springer i kapp med Tom till Paris här, Jule, sa Tippen. Vi vann, sa Tippen. Jag skrattade så att jag inte kunde springa, sa Tom. Kom så åker vi, sa Tippen. Det här var jätteroligt, sa Tippen. Jag kan se hela Tivoli. Jätteroligt, sa Tom. Åh, jag vågar inte titta, sa Stene. Jag tror min mage behöver vila, sa Stene. Min med, sa Tom. Vi ses vid berg- och dalbanan, sa Tippen. Men först ska jag åka karusell. Hoppla! Karusellen är min favorit, tänkte Tippen. Hej Helen! Vi ses vid berg- och dalbanan! Här kommer Tippen, sa Tom. Kom Stene, Tippen ska åka med Helen. Du ska åka med mig, Tippen, sa Helen. Hopp, hopp! Håll i dig nu, Helen, ropade Tippen. Jag var livrädd, sa Stene. Ja, sa Tippen. Det var jag med. Men ibland är det roligt att vara livrädd. That spot. Och Tom stod och bollade. Oj, sa Tom. Jag är inte så duktig som du, Tippen. Ja, nu börjar det regna. Det är regn, Tom. Kom så går vi in. Jag ska bara säga till mamma, sa Tom. Jag kommer strax. Jag tror bollen är min favoritleksak, tänkte Tippen.
Se regnar, mamma. Kan vi leka inne? Frågar Tippen. Ja visst, svarar Tilda. Men du får inte leka med bollen inne, Tippen. Vad ska jag leka med, tänkte Tippen. Jag vet. Mitt tåg. Min favoritleksak. Här är jag, Tippen, ropar Tom. Ska vi leka med bilarna? Det är mina favoritleksaker. Mina också, sa Tippen. Kom så tävlar vi med dem. Vem kommer först till skåpet? Klara? Färdiga? Gå! Akta möblerna, pojkar, ropar Tilda. En gång till, sa Tom. Sen måste jag gå. Klara? Färdiga? Gå! Jag måste gå nu, Tippen. Vi ses imorgon. Vi ses imorgon, Tom, sa Tippen. Vad ska jag leka med nu? Mina byggklossar. Akta, Tippen! Helen är här! Hej, Tippen! Byggklossar! Är det dina favoritleksaker? Frågar Helen. Ja! Vi bygger så högt vi kan! Tippen! Jag måste nog gå nu, sa Helen. Hej då, Tippen! Dags att bada, Tippen! Ropa Tilda. Vad bra, tänkte Tippen. Då kan jag leka med min båt. Den är min favoritleksak. Tippen, ropar Tilda. När du har badat färdigt, tar du undan leksakerna och går och lägger dig. Har du lagt undan alla leksakerna, Tippen? Ja, mamma. Alla utom Nalle. Han är nog min favoritleksak. Duktig pojke, Tippen. The dead spot. Tippen skulle på sin första utflykt med Tom, Helen och Stene. Vi är snart här, mamma, sa han. Åh, oh, precis vad vi behöver till utflykten. Tippen, skrek Tilda. Oj då, sa Tippen.
Dina vänner är här, Tippen, sa Tilda. Bra, sa Tippen, då går vi. Hej då, mamma. Var försiktig, sa Tilda. Kom hem om det börjar regna. Ingen fara, sa Helen. Jag ser till den. Det finns ett stort träd nere vid ån, sa Tippen. Vi springer i kapp dit. Du vann, Tippen, sa Stene. Jag vann, Tom, sa Tippen. Oj, oj, sa Tom. Det var dumt gjort, Tom, sa Helen. Du kunde ha gjort dig illa. Men det gjorde jag inte, sa Tom. Och nu känner jag mig sval och skön. Då går vi och äter. Oj! Skynda på, ropa Tippen. Vi kommer, sa Stene. Oj! Det här var roligt, sa Tippen. Hej! Stene! Hej, Tippen, sa Stene. Det här är ett jättebra träd. Vad långt man ser. Kom ner och ät, Stene, ropa Tippen. Det regnar, sa Tom. Det regnar, sa Stene. Svett, kom undan här, sa Helen. Det var en bra idé, Helen, sa Tippen. Det var en liten regnsko, sa Stene. Oj! Du och dina påhitt, Stene. Det är nog bäst att vi går hem, sa Tippen. Jag visste att ni skulle komma hem våta och hungriga, sa Tilda. Så jag gjort en uttryck för er inomhus. Tack, mamma. Det var en bra idé, mamma, sa Tilda. Vi är jättehungriga. Det gjorde ingenting att vi blev blöta, sa Tippen. Bara vi slapp äta blöta smörgåsar. The dead spot. Lilla Tippen så mjuk och bo och leende, en riktig lustig kurre ser. Det är Tippen bäst. Ska vi ta en promenad, Tippen? Frågar Sam. Ja, gärna, pappa, svarar Tippen. Kan vi gå till lekparken, pappa? Bra idé, Tippen, sa Sam. Jag kan se Stene, pappa, sa Tippen.
lek du, Tippen, sa Sam. Jag ropar när det är dags att gå. Stene, ropar Tippen. Hej, Tippen. Se upp. Hej, Helen, sa Tippen. Hej, Tippen, sa Helen. Kom och krutskana. Efter mig, sa Stene. Nu åker jag. Fint, Stene, sa Tippen. Det är din tur, Helen. Sen åker jag. Åk nu, Helen, sa Tippen. Klara! Sätt fart nu, sa Tippen. Färdiga, sa Helen. Gå, sa Tippen. Nu är det din tur, Tippen, sa Helen. Så roligt, sa Tippen. Jag går till gungbrädan. Kom så gungar vi, Stene. Ah, Helen, du är för tung. Inte om vi är två stycken, sa Stene. Nu går det. Helen ropade av förtjusning. Det kittlar i magen. Vi går till klätterställningen, sa Tippen. Ja, det gör vi, sa Stene. Kom, Helen. Oj, sa Helen. Förlåt, Helen, sa Tippen och Stene. Kom med till klätterställningen. Jag tror jag gungar istället, sa Helen. Vi ses sen. Ska vi springa i kapp, Stene? Jag vann, sa Tippen. Inte till toppen, Tippen, sa Stene. Jag vann, Tippen, sa Stene. Vi kan se hela lekplatsen härifrån, Tippen. Ja, där är Helen, sa Tippen. Vi går och gungar. Men vi tävlar inte. Det är farligt. Tippen, ropar Sam. Dags att gå hem. Du ska hem, Tippen, sa Stene. Nästa gång gungar vi först. Hej då, Stene. Hej då, Helen, ropar Tippen. Vad bra att Helen och Stene var här, pappa, sa Tippen. Ja, Lusen. Jag såg er alla på gungbrädan. Vi ses snart, ropar Tippen. The dead spot. Ljuva lilla Tippen, så mjuk och bo och leende. En riktig lustig burre se. Det är Tippen det. Hej mamma, vad gör du? Jag gör en sallad, Tippen, sa Tilda. Jag ska hjälpa dig, sa Tippen. Akta dig. Om du vill hjälpa till, Tippen, kan du gå och plocka några blommor i fältgården? Då gör jag det, mamma, sa Tippen. Ta det lugnt. Hej,
Tippe, sa fågeln. Vad gör du? Jag plockar blommor åt mamma. Lämna kvar några åt oss att titta på, sa kanilen. Ingen fara, det finns många kvar. Hej hej, sa tippen till fågeln. Vad ska jag göra med blommorna, mamma? Frågade Tippe. Lägg den bara där, sa Tilda. Jag är snart klar. Välj ut en bok så kommer jag läsa för dig sen. På slottet. Oj, oj, kom och titta, mamma. Ropa Tippen. Jag kommer om en stund, sa Tilda. Jag ställer dem så här, sa Tippen. Jag kan leka kurragömma. Mamma, är du färdig? En sån massa böcker, sa Tilda. Och var är tippen? Här är jag, mamma. Vilken bok vill du att jag ska läsa, tippen? Frågade Tilda. Den här, mamma. Du kan läsa, så tittar jag på bilderna. Det var roligt att leka med böckerna, mamma. Men det är ännu roligare när du läser den. The Dirt Spot.